Och där är luftskeppet. Ja, just det, just det. Det är inflygen på. Har jag flygdagboken? Jajamensan. Men gå! Och gjorde du det då när de var här på Säve? Ja, just det. Var då 82 var det där flygdag då? Ja. Han var någon flygchef eller chief pilot, vad det var för någonting. För de här luftskeppen. Mm. De hade ju en hel del sådana olika ställen. Och så satt vi in och snackade och så. Och jag frågade lite så sa jag, men du kan flyga. Så gick han igenom ordentligt som han skulle. Fick jag starta. Jag åkte runt Göteborg. Fick in i flygdagboken. En stor ratt, den är väl stor diameter på den. Det är höjdrodet, den sitter här. Och sen har du vanliga sidoroderpedaler. Och det är som en stor liksom en plåtlåda där du liksom kan sitta och vila fötterna i. Mm-hmm. Det är den, ja. Och så har du då gasenglas i vanlig ordning. På vänster sidan. Och sen har du då en massa kranar och dra i här uppe, eller ska man säga snören, där du kan förflytta luft lite grann och öppna olika ventiler och så, men det behöver man inte röra så mycket. Så att när du startar då, de har tagit loss dig ifrån där framme, så precis som vanligt, och så öser på fullgas, man får tecken på det, och sen så då drar i den här ratten, va? Vivar på den då som en stor trimrode kan man säga. Och sen går nosen rätt upp och så stiger den. Och då fick man en känsla av, åh herrejävlar, nu viker hon sig. Det var lika sakta också. Och nosen rätt upp, men så fick man ju vänja sig vid. Och sen kunde man då reglera lite lagom så att hon steg för fort. Och sen så starta på. Vi startade västerut, ja just det. Ute borta på Säve. Och sedan då så upp då på 1000 fot ungefär och så åkte runt stan här och sen inför landning. Det var mycket intressant. En rolig grej med Torslanda egentligen som jag har varit ute och hållit föredrag som jag tycker är rolig själv. Det var då Stig Andersson, han var ganska ny flygplatschef här. Och så vet vi hade målboxeringsherrarna. Och det var ju Rune Freiholtz och Peter som pilotade på dem. Om det var Färin, jag tror Färin, de hade då. Och de låg ju borta vid LV6 här och drog sin korv. Och du vet, de drar in, vevar in den och så. Och sen går de ner och släpper den. Och Rune Freiholtz, det var 50 meter det gällde, han var alltid den som försiktigt och så och släppte korven riktigt på rätt ställe och så. Peter, han ville fläkta lite emellanåt ju, så han gick ner på lågan på riktigt alltså. Lågan, det är längst ner så det maskrosas fröerna, fröar av sig lite. Och Stig hade som sagt kommit hit då och Peter kommer in och ska släppa korven och går ner på lågan, riktigt ordentligt på lågan. Och så släpper han korven och sedan rökar han ner och landar. Och Stig satt upp på kontoret och jobbar, fick säga det. Han är som fasiken till Peter. Har du hört detta någon gång? Nej. Jo, ner till Peter och skällde ut Peter. Stig hade också läget i flygvapnet ju. Så att, han visste jag hade frågan om. Och så skällde han ut Peter och du inte får göra och kan slå ihjäl det här och så och så. Men du får lova mig Peter, gör aldrig om det. Ja, Stig, jag lovar. Ja men Stig, du lovar mig då, du får aldrig göra om det. Nej, okej. Ja. Och så gick det ett antal veckor och det var söndag då. Och så var det då visning ute på LV6, vet du, för de tar föräldrar och tjejer och visar liksom hur det ser ut där ute, vad de gör. Och Peter hade varit ute på söndagen då och gjort en dragning där och bevar in korven och ner. Och så lägger han en sån här riktig rökare igen. Och Stig satt på kontoret. Och han kommer sen ner
och skällde på Peter och så säger han, men Peter, du lovar mig ju. Jag säger, men jag visste ju fan inte du jobbar på söndagarna. Och det är på riktigt alltså. Och Stig, han kunde inte hålla masken ju. Så han fick ju vänt på klacken. Och då säger han, ja, den här är hopplös. Ja, när man pratar för piloter och folk och så. Jag var på kanske 10-12 föredrag runt omkring i olika sammanhang. Och då måste man punktera. För att annars tror de att man ljuger för det första. Va? Och för det andra så kan man inte bära sig åt så. Sådana som inte som är uppvuxna i dagens system. Mm. Men då får man inte glömma att detta är ju strax efter kriget. Då vi var vana vid helt andra grejer ju, från med kriget och som vi flög. Flygsäkerhet, det kunde vi inte stava till. Mm. Man skulle bara genomföra åkningen. Och som jag säger, som piloterna omkom, det var bara så. Mm. Jag hade till exempel nere i Varbergs flygklubb, det var rätt mycket folk där. Och inte så länge sedan var där nere. Jo. Och då kom jag till att tänka på, jag var nere, nu är vi väl på 49-50. Just det. Och jag var nere på Varberg och det var ju till från fältet var blöta. Blötande idag. Och mot, när du startar västerut, så en bit ut där gick en telefonledning. Bara med en tråd, va? Och då hade de försökt där nere och, med televerket och ta ner den här stolpen och få bort ledningen och gräva ner den istället. Astrid Bengtsson hette hon, var flygplatsbas där nere. Och ja, noga till. Och då kom jag ner med en proktor som hette S.E. Adam Peter Riva. Och så stod de och pratade om det här och det är farsökande för att det är vägen när vi kommer in för landning och ibland i starten och så. Och så var det någon som sa, går du inte få bort det? Jag sa, jag kan ta den i starten om du vill. Och det var ingenting med det. Och jag kom så väl ihåg och jag stötte upp den här proktorn med lång drog på och så siktade in mig och det var sån här damasker på hjulen, va? Så att det gick ju fint. Och det var plats från snurran till landstället också. Så att det gick in och riktade in där och så. Och det märker du inte nästan. Bara från flygvapnet så att ni och lite ledningar och sånt. Vi tog med oss ibland ju. Men du märker det inte. Och det är det 4-5 stycken, va? Då kan du hugga lite, va? Mm. Men det är ingenting som du stoppar. Mm. Absolut inte, utan så att det känner du inte om det är en ledning. Det brukar man undra, gick det eller gick det inte? Så att det siktade in sig. Och så blomsade smallen ju. Och så kom man hem och så ringde ner till Astrid och frågade. Jo, det var bra det. Tack så mycket för det. Då blev av med ledningen. Så kom tillverket och grävde ner den och så. Men idag är det ju nästan varit fängelse. Det är sant. Men det var det ena tokiga än det andra.